Ja, om uttryckt på enkel svenska, arter dör hela tiden. Dör ut hela tiden. Det ingår i evolutionen. Men normalt så brukar det då vara något sån här balans mellan nybildade arter och utdöda arter. Men det som händer under vissa epoker har hänt i geologiska epoker vid några tillfällen, det är att väldigt många fler arter dör ut. Och det är det som många forskare befarar att vi är på väg in i nu. Att ett riktigt massutdöende, alltså där många, många, många fler arter dör ut än vad som hinner nybildas. Det bildas nya arter och det dör ut arter. Men ibland så är det så att många fler arter dör ut än vad som nybildas. Och man talar då geologiskt om fem stycken massutdöenden. När väldigt, väldigt många arter har försvunnit på en geologisk tidsskala kort tid. Och det mest kända av dem är ju när dinosaurierna dog. Det är det många som har hört talas om och sett på film och sådär. Och vad som händer då är att en väldigt stor himlakropp, en asteroid eller en komet, kraschade in i jorden i nuvarande Mexiko och orsakade en fruktansvärt stor explosion som gjorde att det revs upp stoft som förmörkade himlen över hela jorden. Och det ledde då till att nästan alla dinosaurier dog, för de kunde inte hitta mat och äta. Det fanns ingen växtlighet, det levde bara svampar på jorden under ett par år. De som klarade sig var ju några få små som kunde flyga, som sedermera utvecklades till vår tids fåglar. Men nästan alla dinosaurierna dog. Och det är i och för sig därför som vi däggdjur fick en sån chans, för att däggdjuren på den tiden levde i skuggan av dinosaurierna, men de fick nya möjligheter då när jorden låg öppen för dem, så att säga. Ja, det är ju då många forskare som befarar att vi är på väg in i ett sjätte massutdöende. Och den här gången så är det ju då inte någon komet, tror jag, som vi vet i alla fall just nu. Utan det är alltså åtgärder som vi människor, saker som vi människor gör. Och så har det ju varit ända sedan vi först lämnade Afrika och kom hit till Europa. I Afrika var det nämligen så att människor och de stora djuren utvecklades parallellt. Så att även om människan hade utvecklat bra teknik för att jaga så där redan för 60, 70, 80 tusen år sedan, så var det ändå så att djuren lärde sig och vande sig i samma takt. Men när vi lämnade Europa och ganska hastigt då kom till först Mellanöstern och sen övriga världen, till exempel till Cypern som är ett ställe som jag har studerat då, då var det djur som var helt ovana vid människor. Så att alltså bara på väldigt kort tid så kunde hela djurarter utrotas, därför att djuren var så ovana vid människor och människan hade så effektiva jaktmetoder. Det är en rad olika faktorer som gör att vi nu troligen då är på väg in i ett massutdöende om vi inte skärper oss. Och ett, det här att vi slår ihjäl djuren, jagar dem. Och det finns en massa jakt, det finns i Sverige till exempel och över hela världen illegal jakt. Vi har noshörningarna och elefanterna i Afrika, vi har vargar till exempel i Sverige. Illegal jakt är ett hot. Om vi ser i världshaven så har vi fisket. Otroligt dramatiska här saker som har hänt de senaste kanske 50 åren bara. Där de speciellt största och godaste matfiskarna, deras bestånd har minskat alltså till en tiondel, kanske ännu mindre. I Ålandas fall inte ens en hundradel av vad de har varit. Så jakt och fiske är två viktiga orsaker. Sen har vi det här att vi förändrar markanvändningen. Att den typen av land som tidigare fanns, där många arter trivdes, den finns inte längre. För vi har anlagt jordbruksmark och vägar och städer, huggit ner skogar, låtit ängsmark växa igen. Det är helt andra marker och det gör då att väldigt många arter, och idag, i dagsläget, så är detta den viktigaste faktorn till att arter dör ut. Men om vi ser på lite längre sikt, då kommer andra och minst lika allvarliga, kanske ännu mer dramatiska faktorer. Då har vi till exempel våra utsläpp av koldioxid och växthusgaser. Som idag har en ganska marginell effekt på arters utrotande. Men alltså bara under den här 100-årsperioden som vi har framför oss. Till slutet av seklet så finns det beräkningar som visar att kanske en femtedel av alla arter kommer att vara hotade på grund av bara den globala uppvärmningen.
Och koldioxiden har ju inte bara den effekten att jorden blir varmare. Det är också så att koldioxiden absorberas av världshaven och bildar kolsyra. Det vill säga världshaven blir surare. Och det gör att ett mycket stort antal arter, sådana som innehåller kalk i sina skal, utsätts för påfrestningar. Och exakt hur många som kommer att, av dem som kommer att dö av dessa påfrestningar, det vet vi inte. Det pågår massa forskningsprojekt för att undersöka det. Men det är en väldigt otrevlig hotbild. Och vad händer sen om en massa arter i världshaven dör? Jo, då sjunker de ner på bottnarna. Bottnarna blir igen kloggade och syrefria. Och det bildas svavelväte, en otrevlig gas som är giftig. Och de här syrefria bottnarna har historiskt då, eller tidigare geologiska perioder, varit en stor orsak till massutdöende. Så att det är en rad, alltså väldigt dramatiska, där hela jordklotet påverkas. Som kommer att påverka hur många arter som dör för oss. Man måste hålla isär tidsskalan här. När vi pratar om de här geologiska massutdöendena, även om geologerna säger att det gick jättesnabbt, det gick oerhört hastigt och dramatiskt för att vara geologiskt, då pratar vi ändå om kanske 20 000 år. Mm. Vad vi pratar om är, en människa lever kanske 80-90 år i bästa fall. Alltså vår tidsskala är ju väldigt annorlunda. Och om vi säger att kanske i värsta fall kan den globala uppvärmningen kanske döda 5% av alla arter till slutet av det här seklet. Men då ska man komma ihåg att under perm, som det kallas, det allra värsta geologiska massutdöendet för 251 miljoner år sedan, då dog kanske 80-90% av alla arter ut. Så att vi har ju en bit kvar innan vi är inne på de här massutdöendena som har varit tidigare i jordens historia. Men så att det innebär att vi har en chans nu att vända den här utvecklingen. Men läget, alltså hastigheten just nu, om man räknar bara per år eller per årtionde, den är mer dramatisk än vad som skedde under de här, när dinosaurierna dog, eller under perm, den allra, allra värsta. Hastigheten är högre. Vi släpper ut mer koldioxid i luften nu per år och årtionde än vad de gjorde på den tiden. Men sen så förhoppningsvis så kommer vi då sluta i god tid, så att vi kommer inte hålla på så här i tusentals år, utan det går ju inte heller, utan vi kommer att vända utvecklingen. Arter utrotas än idag. Det mest dramatiska exemplet i vår tid, det är ju groddjuren. Groddjuren är framförallt då hotade av en svampsjukdom som angriper deras hud och gör så att de inte kan absorbera vatten och så. Och det här är ganska ny kunskap, den har bara funnits ett par decennier. Och då kan man fråga sig, är det människans fel att groddjuren är utsatta för en svamp? Nej, det är det väl inte lokalt, kan man säga. Men det är i högsta grad människans fel att den här svampsjukdomen har spridits över hela jordklotet. Därför att det beror på våra transporter. Man är inte riktigt säker på exakt vilket samband de här transporterna var. Men det är helt klart så att människor har skickat groddjur fram och tillbaks. Och med dem har den här svampsjukdomen spridits. Och det är alltså ett hot för ett stort antal groddjur. Mm. Och ja, de stora fiskarna har vi. Vi har de här alltså stora däggdjuren. I Sverige har vi till exempel fjällräven och järven som är väldigt hårt ansatt.